Gör som ettorna gör och som treorna säger så lär du dig snabbt. Ja, som August säger alltså. Han är så jävla störig. August är familj. Du kan lita på August, han är som en bror. Vem fan pallar leva så här? I 3 fucking år alltså! Lyssna, det är inte bara bra för dig. Allt du gör speglar oss som familj. Du måste sluta tänka bara på dig själv. Det är inte så svårt. Du måste kunna hålla upp en fasad också. Vi ses ju snart. Vänta, måste jag verkligen gå nu? Ja, men jag måste gå nu. Varför då? Nej, lämna mig inte. Nej, men... På riktigt! Jag måste gå där! Nej, men jag måste... Okej, William, det räcker. Jag måste gå. Om du anpassar dig blir ditt liv helt enkelt lite enklare. Mm.